hej allihopa. Dagens lucka ska handla om ishockey och Wilhelm Arve i första hand. För den killen är inte vem som helst. Det var han som startade Djurgårdens IF ishockey, Sveriges lätt framgångsrikaste ishockeyförening genom tiderna. Wilhelm föddes i Ölserud församling i Värmland 28 januari 1898. Han hade 9 syskon. När han var sju år gammal ska det vara, då flyttade han, hela gänget, hela familjen, flyttade hit till Jungfrugatan 37. Det här är en fin adress. Hit kan ni vallfärda. Det ligger ju liksom i Djurgårdsland. Familjen bodde sedan på flera olika adresser här på Östermalm. Man flyttade ganska ofta på den tiden. 1930. Då gifte sig Ville, som vi kallar honom, med sin Anna-Karin som var från Oskarshamn. De flyttade då till Grev Magnegatan. Ville jobbade nästan hela sitt liv som tjänsteman på klassiska SLT Vasagatan. Nu har vi flyttat oss till Ladugårds Gärde. Nu är vi ganska nära Kaknäs och vår härliga träningsanläggning för fotbollen. Men här bakom mig så fanns det något då som hette Lindarängens ispalats som byggdes 1931 och var i drift 1938. Det var alltså själva skalet finns ju kvar fortfarande. Och det här var alltså det första ispalatset i Stockholm. Här var det SM i curling, SM i konståkning och framförallt så spelade man ishockey här inne. Och det invigdes då 1900, nu kommer en bil här, vi vinkar ut honom, Stockholms lyft och transport, hör ni mig? Ja, det invigdes då 1931 av Gustav den femte. Är ni förvånade? Nej, han invigde i princip allting på den tiden, vår gode Gurra V som vi kallar honom i kompiskretsar. Nej, nu lär jag mig bara. Okej, åter till allvaret. Och då var det då ishockey som det gällde. Och Wilhelm Arve, han var ju med i första svenska ishockeylaget som överhuvudtaget spelade. Och det var till OS 1920, sommar-OS, då fanns ishockey på programmet och då skickade Sverige ner ett ishockeylag och då var Wille Arve med och de kom på fjärde plats. De vann 2 matcher och förlorade i matchen om tredje pris så att säga. Men så kom Wille hem och han var tänd på ishockey, han hade ju spelat bandy förut och han hade spelat ishockey Göta innan. Och 1922 då tog han initiativet och det var nog det bästa han någonsin gjort i sitt liv. För då tog han initiativet att starta Djurgårdens IFs ishockeyförening och vi blev ju framgångsrika på en gång, förstås, för vi är så bra. Och nu måste jag titta min fusklapp. Och 1922 startade 23 och 24 så var vi i SM-final och förlorade tyvärr mot Göta. Och 1926 äntligen på stadion, vi vinner mot VSK med hela Västerås SK med hela 7-1 och blir svenska mästare. Juhu! Och de som var med, det var sköna snubbar som var med, förutom Wille Arve så kan vi säga Nils Björnungen Johansson, de hade ju bra smeknamn på den tiden. Nils Björnungen Johansson, vi hade Erik Tattan Lindgren och Ruben Rubbe Allinger och storstjärna var Ernst Karlberg. Och då kan jag också säga nu att till när jag tittar på lappen här så ser jag också OS 1924. Då hade vi 3 stycken med. Det var Arve, det var Rubbe och det var Karlberg. Då kom vi 4 också. Och till OS 1928, då tog Sverige en silvermedalj. Och då hade vi 2 killar med, Björnungen i målvakten och Karlberg. Djurgårdens IF ishockey blev ju som ni vet Sveriges i särklass bästa ishockeylag. Vi har ju 16 SM-guld, 2 i Brynäs med 13, bra jobbat och näst bästa Stockholmslag. Vilka är det? Jo, Göta med 9.
Men 1933, då blev det ett lite tråkigt hack i skivan, som man säger. Vi var tvungna att lägga ner vår ishockeyförening. Främst för att det var ont om spelare och främst för att bandyn var mer populär än ishockeyn på den tiden. Och våra spelare, vår breda idrottsförening, Djurgårdens IF, som har många olika sektioner, skulle både spela bandy och ishockey. Ny lastbil på ingång. De skulle både spela bandy och ishockey. Så det blev lite brist på spelare. Spelprogrammen kolliderade och så vidare. Björnungen bland annat stod i mål i både ishockey och bandy. Så då låg man ner, vilade några år. Men sen återuppstod det. Men det är ju en annan historia. Det tar vi någon annan gång. Och så en sak till. Diffen!